Hej mina vänner och välkommen tillbaks till en ny video. Jag vill bara börja med att säga tack så otroligt mycket för 70 000 prenumeranter. Jag menar, kolla här. Vi är alltså 70 000 på den här kanalen. Det är helt sjukt. När jag började med YouTube så skulle jag aldrig någonsin kunna tänka mig att 70 000 personer skulle följa mig liksom. Wow, alltså jag har svårt att få ta in det här. Det är, wow, tack så hemskt mycket. Jag vet inte jag ska kunna tacka er. Utan er hade det här inte kunnat vara möjligt. Det är ni som gör mig, det är ni som gör Clueless Weed. Så jag vill bara tacka, jag vet inte, alltså det finns inga ord för att kunna tacka er liksom. Men idag tänkte jag att jag skulle åka in till Slottsskogen. Jag ska testa på min nya drönare. Och jag behöver ändå också ta mig till någon affär och köpa ett par shorts. För att det här är de enda shortsen jag har. Ett par fucking mjukis shorts. Så att jag behöver gå och kolla efter ett par shorts. Så att jag tänker att vi kommer göra det också. Men ja, vi pratar lite mer inne i Slottsskogen. För det finns så mycket jag vill säga till er idag. Så då är vi inne på Limit i Nödinge. Jag ska kolla efter ett par shorts. Helst på jeansshorts eller någonting. Vi ska se om vi kan få någon hjälp här. Har ni ett par jeansshorts någonstans? Eller shorts överhuvudtaget? Här har vi. Ah, nice. Hängande. Ja, men det ser nog bra ut. En sån här då, vita. Medium har du här. Här har du från en medium. Mm. Håller du den? Och så tar vi ett par ljusare medium. Det ser ju så i så fall lite problem. Problemet med min kropp är att jag är väldigt lång och smal så att det är ingenting som passar riktigt på mig. Så att vi får testa. Okej, så det här var de enda som passade, så vi får köra på dem. Jag behöver hitta någon nice t-shirt till också. Hej, hey. Jag tar dem då. Yes. Sådär. Tack så mycket. Tack. Hej då. Jag känner så här, varför ska jag ta en paus så att folk kan minnas mig som en ren idiot? Jag har tänkt en hel del och det bästa för mig är att motbevisa den uppfattningen jag har om mig genom mina handlingar och inte genom något så här säljsnack. Jag är här nu och jag är här för att stanna. Det får ta den tid det tar. Jag brinner alldeles för mycket för YouTube för att bara sitta hemma och inte göra någonting. Jag vet att jag har en väldigt lång uppförsbacke att ta mig upp för nu. Men det får ta den tid det tar helt enkelt. Så... Grymt mysig dag här i Slottsskogen. Vi tänkte att vi skulle gå ner till den här lilla lekparken här borta. Så tänkte jag testa köra min lilla drönare. Så får vi se om jag kan få den att sväva lite grann. Men jag vill hälsa alla Mitkus Army välkomna till min kanal. Jag ser att ni spammar mycket i kommentarsfältet. All reklam är bra reklam, så tack så hemskt mycket. Och alla ni som supportar
Clueless Swede. Ni kan väl gå in och hashtagga I have no clue på hela YouTube. Så tar vi över där. Vi håller på att leta efter ett nice ställe och köra drönaren. Jag tror att vi kan stå här och bara ha lite skoj med den. Liksom, jag kommer inte köra med kamera på eller någonting. Så då tror jag inte det ska vara några problem. Sen vill jag bara passa på att säga stort grattis till Jocke, min goa vän. Han firar ett år som gift. Jag får säga grattis till John också då. Stort grattis till er båda två. Jag har själv varit gift i 7-8 år. Så att ja, ni har bara varit gifta ett år. Ni har inte känt av helvetet än. Nej, jag skojar. Nej, men vi testar den här drönaren nu. Så, då har vi the drone här och den ser ut ungefär så här. Liten plastig rackare. Inget märkvärdigt. Jag fick den gratis av något bolag eller företag som skickade till mig. Jag lägger en länk i beskrivningen till den. Om det är någon som är intresserad av dem. Det är alltså inget samarbete eller något sånt där, utan det här är bara på... Det här är bara ett test liksom. Jag har fått den gratis, men jag får inga pengar för det. Vi ser vad som händer. Oh. Jag vill försöka få den att sväva här. Woho! Nej! Han gör så. Nej! Oh my god! Den är väldigt svår att styra. Liksom, den är lätt att köra upp i luften, men... Det är svårt att styra den på de här sätten, men... Så många av er har alltså kommenterat på min kanal att min kanal växer väldigt sakta, att jag aldrig kommer nå 100 000 prenumeranter. Ja, det kanske är så att min kanal är en av de mest slöväxta kanalerna på YouTube. Anis. Men den växer i alla fall och det är det som är det viktiga, så att jag kanske trots allt inte är lika hatad som Rad Morad. Och över till drönaren. Vad tycker jag personligen om den? Ja, den var lite rolig att köra sådär. Rekommenderar jag er att köpa den? Ja, kanske inte. Den ligger kanske på en 300-400 svenska kronor. Vill man ha lite kul under sommaren så why not? Men ja, jag rekommenderar inte att köpa den. Den var väldigt svårstyrd och då blir det inte alls roligt att köra. Men det är bara min åsikt. Jag tror jag sätter stopp för den här vloggen här, för att jag är på lekplatsen här nu. Jag vill också umgås lite med min familj, leka med mina barn. Och som ni kanske har märkt så har ni inte sett mina barn i den här videon. I alla fall inte ansiktet framifrån. Det är för att jag har valt att göra så att de inte är offentliga helt enkelt. Utan jag tycker att alla ska få välja själv ifall man vill vara offentlig eller inte. Och när de blir tillräckligt gamla, att de kan bestämma det själv, så kan de absolut få synas på kanalen. Men fram tills dess så vill jag hålla dem bortom kanalen. Men i alla fall, jag hoppas ni uppskattar den här vloggen. Prenumerera om du är ny till kanalen. Lämna en like ifall ni gillar det här jag gör. Så ses vi i nästa video. Och i nästa video kommer vi att... I have no clue.